Och här står jag med Lars Hagander och Johan Hugosson. Kan inte de få varma applåder? Hade inte det varit trevligt? Därför att jag vet ju att anledningen att folk har kommit hit i stora skaror är ju för att lyssna på vad då? Det är Gustav Mahlers sångcykel, tonsättning av Friedrich Rückerts Kindertotenlieder. Ja, precis. Och varför ska vi lyssna på detta just idag? Ja, det var... Jag tror Mahler själv, han sa så här att tradition, det är inte någon slags förhärligande av aska, utan det är liksom ett framåtgivande av glöd. Ja. Så, men så här är det att Rückert, hans barn, två barn, dog i sviten av en tonsillit. Och han var förkrossad och i någon form av personligt sorgarbete så skrev han en stor mängd dikter i någon förtvivlan. Och för att på något sätt komma till rätta med hur man går vidare i en sorg som far på den tiden i början av 1800-talet, i mitten på 1800-talet. Och Mahler då valde att ta fem av de här dikterna och tonsätta dem. Det är fem av flera hundra. Ja, det är det. Ja, just det. Ja. Precis. Så. Och i översättning idag, eller den översättningen, den har ju du gjort. Ja, det stämmer. Och då undrar man ju ändå, har du översatt saker förr? Nej. Ja, nej, inte på detta sättet kan man säga. Ja, det var lite vågat kanske. Men ja. Jag gjorde det, ska sägas, på vår släktgård. Ja, just det. I de Precis. Rummen där mina förfäder, samtida med Mahler och Rückert och tidigare, sörjde sina barn. Där var jag och skrev. Och det gav mening för mig. Vi ska komma tillbaka till själva innehållet. Vi ska komma tillbaka till varför detta är aktuellt just idag. Också lite grann i din profession. Men vi ska gå... Johan, för du fick ju också arbetet... Det här är också lite roligt, för vi har ju en liten del av detta är att det här diskuterades på min systers glöggfest. Varför detta skulle bli verklighet. Ni sågs och Lars hade en idé. Och du tog den idén och sa... Absolut, vi ses. Ja, ungefär. Ja. Det är frågan. Sen fyller du i. Ja, så fyller jag i. Ja. Det är mycket bra intervju. Tack. Ska säga. Ja. Vad heter det? Tack för recensionen. Nej. Ja, ungefär så var det väl. Vi ses ju inte så ofta vanligtvis, utan det var kul att se Lars och så sa han att han hade en dröm. Så tänkte jag, vad intressant. Och så berättade han att den handlade om musik och det höll jag på med då, verkligen. Jag skriver ju musik, har övergått från pianist till tonsättare mycket och arrangerar rätt så regelbundet, har jag gjort rätt mycket. Och då sa Lars, ja, men jag behöver ett arrangemang på Mahler. Så tänkte jag, Lars behöver Mahler, det är helt osannolikt. Det är liksom, men... Det är möjligt att det är osannolikt. Ja, ja, jo, men det var det för mig. Ja. Men jag tänkte, okej, nu lyssnar vi på detta. Och då handlade det om Kindertotten. Det var ju liksom... Det var ju verkligen inget skämt på den här glöggfesten, utan det var ju allvar. Och jag älskar ju Mahler. Alltså Mahlers musik är väldigt gripande. Jag tycker väldigt mycket om den. Och tänkte direkt att det här är något som jag gärna tar mig an om det kan bli av. Och nu står vi här. Det är Exakt. Fantastiskt. Men Johan, det ska också säga att du jobbar ju inte gratis. Så du tänkte så här, det här börjar inte med förrän det finns en finansiering. Och du fick via Olssonska stiftelserna fick du finansiering. Ganska snabbt, i alla fall i din värld. Ja, ja, precis. Just det. Vanligtvis så är det ju liksom årsperspektiv inom orkestral musik. Ja. Men här helt plötsligt efter någon månad så fick jag ett e-mail. Ja, nu är det på plats. När kan du köra igång? Så jag sa, oj. Ja, det kunde jag ju ganska omgående då. Jag kunde Vad är utmaningen då att ta Mahler, för det är ju stora symfoniorkestrar eller Just ännu det. Större? Ja, ja, det här i detta fallet så är det ju en liten eller en vanlig symfoniorkester, Exakt. Liten för Mahler. Men ja, en fullstor symfoniorkester. Och det är inte riktigt det vi har. Nej, det är inte det vi har här, nej precis. Utan man blir tvungen att komprimera då, man tar bort slagverk, man tar bort harpa som har mycket att göra egentligen. Man tar bort träblås, flöjter, klarinetter, man tar bort brass. Hornen, det är ju hornsolo som man egentligen vill ha med, det är borta.
Alltså det är inte borta, men hornet finns ju inte här. Nej, och vem har ersatt hornet då, undrar man ju. Räck upp en hand. Hon har redan räckt upp stråken. Ja, titta. Ja, fint. Ja. Precis, viola och ja, violinsolo. Ja. Lars, om man tittar då på själva innehållet i det som dikterna skrevs om och varför detta är aktuellt idag. Mm. Så vad är kopplingen egentligen? Ja, i viss mån tangerade ju mitt arbete som barnkirurg i det vanliga, föräldrars sorg. Kan man säga. Men det fanns en pedagogisk figur som var egentligen drivkraften. Och det, om jag får lägga ut det lite, så för något år sedan var jag i en sal som liknade denna. Det var på Läkarsällskapet i Stockholm. Och det var alla ordföranden från olika specialitetsföreningar för läkarna. Det var liksom ögon och öron och barnkirurgi och så. Ni förstår, alla. Och så hade man mentometerknappar och så var frågan, vad är de största utmaningarna för vår profession och våra patienter närmsta decenniet? Och alla fick då skriva fritt. Och top level priority för Läkarsällskapet framöver var det här med antibiotikaresistens. Detta är det som vi upplever är det stora hotet mot vår hälsa. Och då är det svårt för vetenskapen att kommunicera saker som inte händer. Det är som en blind fläck på något sätt när vi är framgångsrika med vår behandling, med vår prevention. Då lär vi oss. Vi här har ju inte erfarenhet. Vi känner inte på riktigt att de här tonsilliter är livsfarligt. Vi känner inte det. Vi har glömt hur farligt det är. För vi lever inte med det längre. Och hur kan man då kommunicera det? Vi på något sätt värjer oss lite och tar det inte till oss. Men om man tar Ryckerts texter, Mahlers musik, kombinera det med två ouvertyrer här och vetenskapliga föredrag, då på något sätt inser vi kanske det som vi redan egentligen visste. Konsten blev på något sätt en möjlighet för oss att färdas i tid och rum och ta ett perspektiv från någon annan och förändra vårt beteende på så vis. Förändra beteendet och uppmärksamma då just detta kring antibiotikaresistensen. Mm. Så det visste du kanske inte när du arrangerade? Nej. Nej, det gjorde jag inte. Men jag, nej. Men jag förstod ändå att det har en viss gravitas, alltså Kinder och Tortellini. Du berättade ju bakgrunden och så vidare. Ja, och det är dessutom när vi just den här salen, för du sitter ju också med i Birgit Rausings centrum för medicinsk humaniora, där detta också skulle kunna vara ett exempel på just detta, hur man också tar till sig fler delar av den medicinska vetenskapen och framförallt som studenter. Mm. Det här blir väldigt spännande. Ska vi inte ge dem varma applåder för det här, vilket projekt detta är? Ja, tack. Kul! Mm. Lars, vill du slå dig ner? Och Johan, tack! Vi ska fortsätta och vi ska få kalla upp Malin Grape som är Sveriges ambassadör för arbetet mot mikrobiell. Jag kan inte ens säga det. Det går bra med antibiotikaresistens. Tack ska du ha. Malin Grape kan jag säga i alla fall. Hon fick inga applåder, men här får hon det! Och du hade inga bilder, så var. Varsågod. Ja, tack så jättemycket för den varma applåden. Jag är verkligen glad att vara här idag och få träffa er och få den här möjligheten att prata mer om den här frågan. För det är ju precis som Lars sa, en form av pedagogisk insats. Jag förstår att ni mest är här för musiken. Det är egentligen jag också. Men det är precis det här som jag tänker behövs, att försöka förstå den här frågan från olika perspektiv. Antibiotikaresistens. Det innebär ju helt enkelt att bakterier har lyckats anpassa sig för att motstå den behandling som vi använder för att bota våra infektioner. Det är ett helt naturligt fenomen. Det finns antibiotika. Ni vet hur antibiotika penicillinet en gång upptäcktes av Fleming. Det är från mögelsvampar. Nu finns det en massa syntetiska varianter också, men det är helt enkelt en del av evolutionen. Det är ingenting vi kan övervinna eller bli av med, utan det är bakteriernas försvar. Och vi kommer behöva fortsätta använda antibiotika, för vi kan aldrig utrota infektionerna. Och därför är det här så brännande och så viktigt. För idag ökar resistensen, motståndskraften mot det här undermedlet överallt i världen. Och det innebär ett enormt hot mot vår hälsa. Både idag, men ännu mer på sikt, om vi nu ska prata om framtidens död.
Och därför behöver vi nå ut med det och få en mycket större förståelse för vad det egentligen handlar om. Och det är ju vi människor som har genom vår stora felanvändning och överanvändning orsakat den här situationen vi har idag, där vi inte faktiskt kan lita på att vi alltid kan behandla våra infektioner. Även om det har förekommit naturligt i miljön tidigare, så är det ju vårt fel att vi är där vi är. Och därför är det ju vi som behöver göra någonting för att bromsa in och få kontroll över den här utvecklingen. Och då tänker jag har inga bilder med mig idag, utan ni får lyssna och ta in så mycket ni orkar. Det finns massor med information om man är nyfiken på att ta reda på mer. Men bara för att ni ska få en känsla för det här, så kan man säga att 2019 så gjorde man en mätning. Det finns inte så bra data. Det är en anledning, tror jag, till att vi inte är så medvetna. Det finns inga de här covid-19-dödsfall varje dag. Men man gjorde en mätning 2019 och kom fram till att 1,3 miljoner människor i världen dog som en direkt följd av att den behandling de fick mot sina bakterieinfektioner inte fungerade på grund av resistens. Och det är fler än för malaria och AIDS idag. Så det är ett stort problem idag. Det kommer bli ett ännu större problem framåt, men det är ingenting som vi egentligen pratar så mycket om. Och då tänker jag att en modern parallell till de här tonsilliterna som vi snart kommer få uppleva genom musiken, lunginflammationerna också, som var liksom en verklighet innan antibiotikans tid, där man var rädd på riktigt för att det här skulle kunna ta våra eller våra barns liv. En modern parallell till det skulle man kunna säga är cancer idag, eller hur? Alla här är ju berörda av cancer på ett eller annat sätt, om det är en kollega, om det är man själv, om det är någon nära familjemedlem eller vän. Så vet man ju om det, eller hur? Men antagligen är ju vi alla också på ett eller annat sätt berörda av antibiotikaresistens, men det har vi ingen aning om. Inte ens jag som jobbar med den här frågan vet ju egentligen om senaste gången jag fick en behandling, om det verkligen var så att man hade kollat huruvida just den antibiotikan funkade eller inte. Men jag vet ju att jag inte har fått en infektion som var obehandlingsbar, tack och lov. Och då så tänker jag att det är därför vi verkligen behöver... cancer är också en väldigt bra anledning till att förstå att det här behövs. Därför att cancerpatienter blir ju väldigt, väldigt infektionskänsliga. Precis som vid många andra medicinska behandlingar idag. Och det är just därför som vi vet att vi behöver göra mer. Föreställ er en patient som tack vare den otroliga utvecklingen som har skett på cancerområdet har fått en jättefin ny cancerbehandling, klarat sig igenom den och faktiskt blivit frisk från sin cancer, men sen drabbas av en svår infektion. Det här sker idag. Ungefär en femtedel av alla cancerpatienter blir inlagda på sjukhus på grund av en infektion. Och föreställ er sen att den här infektionen faktiskt inte går att behandla på grund av resistens. Man har gått igenom hela sin cancer och överlevt sin cancer. Men idag, redan nu, är infektioner den näst vanligaste dödsorsaken bland cancerpatienter efter cancern själv. Och det här kommer att förvärras på grund av resistensutvecklingen. Utvecklingen går bara åt fel håll. Vi har bara en ökande resistens, trots att vi i länder som till exempel Sverige är ganska bra på att minska och stoppa den onödiga användningen av antibiotika. Men även den driver ju på utveckling, så vi måste göra ännu mer. Och det är ju inte bara cancer, även om det är ett bra exempel. För till skillnad också från cancerområdet så är det så att på infektionsområdet så investerar man inte i att ta fram nya antibiotika. Det är helt enkelt inte lönsamt. Det är korta kurer, och tar man fram någonting helt nytt som det inte finns någon resistens emot, då kommer vi att se till att det bevaras och bara används när det verkligen ingenting annat fungerar. Och det går inte att tjäna några pengar på, det förstår alla. Så den här affärsmodellen fungerar inte heller. Därför investerar man i utveckling av andra typer av läkemedel som man kan tjäna mer pengar på. För det är ju så läkemedelsbranschen funkar, precis som alla andra. Och det är inte bara cancer, det är för tidigt födda barn, det är kirurgi, transplantationer, kejsarsnitt,
Många reumatiska sjukdomar innebär antingen att sjukdomen eller framförallt behandlingen gör att man får ett sänkt immunförsvar och blir mottaglig för resistenta och ännu inte resistenta infektioner, men infektioner som kräver behandling med antibiotika och därmed driver användningen och en ökning av resistens. Och vi kan nog inte helt enkelt ta för givet att i framtiden kunna få en ny höft om det skulle behövas. Om det är så att det är alldeles för riskabelt med tanke på den eventuella risken för antibiotikaresistens. Så det här är ju perspektivet framtidens död. Nu låter jag ju väldigt mörk och det låter väldigt pessimistiskt. Det här är, som ni förstår, inte bara något som är aktuellt för oss i Sverige, som alltid. De här miljonerna dödsfall vi pratar om i världen, en femtedel av dem är i Afrika söder om Sahara, en femtedel bland barn under 5 år. Som alltid så är de mest sårbara som drabbas hårdast. Och vi i Sverige, även om vi är bra på det här i Sverige, vi säger att vi inte använder så mycket antibiotika i onödan, så påverkas vi givetvis av världen runt omkring oss. Och mitt arbete som regeringens ambassadör för arbetet mot antibiotikaresistens, det handlar ju just om det här att jobba internationellt för att kraftsamla, för att öka medvetenheten, öka prioriteringen av den här frågan. Och det är något vi behöver göra tillsammans, inte var och en, vilket varje land för sig. Och för att inte avsluta nu allt för dystert som sagt, så är det ju vi som har orsakat situationen, och det är helt enkelt anledningen också till att jag är här idag. Därför jag tror så mycket på att alla har olika sätt att bidra med i den här frågan. Det här handlar inte bara om läkemedelsbolagen och myndigheterna och sjukvården, utan vi kan som patienter eller konsumenter eller djurägare dra vårt strå till stacken. Och framförallt kan vi prata om den här frågan, bidra till att det blir mer välkänt och en ökad press helt enkelt på att mer görs för att förebygga. Det handlar mycket om att förebygga infektioner och spridning av resistens. Och det är ju lätt att säga idag när vi i världen har ungefär 20% av världens vårdinrättningar som saknar rent vatten. Och nästan lika många människor, ungefär en femtedel av världens befolkning, saknar tillgång till en toalett. Så det förebyggande arbetet är oerhört viktigt. Men vi ska också använda antibiotika rätt. Vi måste stödja forskning och utveckling. Vi behöver samla data och kunskap om utvecklingen för att också inrätta och gå in med rätt insatser. Och där så ser jag att vi kan alla bidra på olika sätt. Och det glädjer mig så mycket att ha fått den här inbjudan idag. För nu fick jag en chans att nå er. Och det här är inte min vanliga publik som jag brukar prata med. Så det känns så viktigt. Och jag hoppas att alla ni, förutom att ni kanske är lite uppskrämda, ändå går härifrån idag och pratar med era familjer, vänner, kollegor och människor omkring er om den här frågan. För då känner jag att jag har uppnått det som jag ville med den här kvällen. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack så mycket, Malin. Vi ska ta upp Jonathan Wistrand. Han är hjärtligt välkommen upp. Och han fick en applåd där. Det kändes som... Nej, men så är det, Malin. Det är, vi kanske är lite uppskrämda, men det är ingenting mot den föreläsningen om batteriseringen vi hörde innan idag, där folk gick ifrån helt livrädda om risken med batterierna i de både mobiltelefoner, bilar och liknande, och den explosionsrisk som finns kring det. Vi var livrädda här inne då, så att det här känns som ingenting. Så att, okej, men jag kan ta in henne igen så kan vi se, så kan det bli en battle mellan er. Tack så hemskt mycket. Ja, men vi tar till oss detta och vi hjälper till att sprida detta ord. Jonathan. Ja, hej. Du får, vill du ha scenen helt enkelt? Det kanske är lättare. Okej, tack ska du ha, Mats. Tack. Hej allihop, Jonathan Wistrand heter jag och jag är
egentligen mer förtjust i det förflutna än i framtiden. Men, så att jag kommer faktiskt att ägna de här 10 minuterna åt att tala om dåtiden och blicka bakåt. Jag är i min vardag läkare. Jag är också forskare i medicinsk humaniora och medicinsk historia. Och jag tänkte försöka placera in den här musiken som vi snart ska få höra i ett sammanhang, ett historiskt, ett tematiskt sammanhang. Men vi ska inte förflytta oss till Gustav Mahlers Österrike och vi ska inte heller förflytta oss till Friedrich Rückerts Tyskland. Utan vi ska ta oss till slutet av 1800-talet, 100 mil västerut, från ett konstmuseum till ett annat, från skissernas till Tate Gallery i London. För det finns en målning som ställdes ut första gången på Tate Gallery år 1891. Den föreställer ett enkelt rum med en fotogenlampa som lyser på ett medvetslöst barn. Barnet ligger över två stolar med huvudet mot en kudde. Jämte sitter en läkare lätt framåtböjd. Ganska uppenbarligen rätt så maktlös i sin ambition att försöka bota och lindra det här barnet. Bakom barnet i liksom halvt inslutna i dunklet av det här rummet så ser vi de två föräldrarna. De två som redan har börjat sörja över att ha snart, alldeles strax, överlevt sitt eget barn. Och det sägs att Lucas Files, den brittiska konstnären Lucas Files, målade den här tavlan några år efter att hans egen son hade gått bort i tyfus. Och det kan låta nästan ofattbart i våra öron, men det var i så fall en erfarenhet som Lucas Files delade med många, kanske de allra flesta, av sin samtids föräldrar, inklusive Friedrich Rückert. För vi lever ju idag i ett sammanhang och i en del av världen där vi kommer att ta för givet att dö, det gör man när man har hunnit leva. Dö gör man som gammal, inte som ung. Och med en medellivslängd idag i Sverige på drygt 80 år så är det ju en ganska rimlig uppfattning kan man tycka. Men så har det inte alltid varit. Vi behöver inte backa mer än 100-150 år för att befinna oss i en helt annan verklighet. På Rückerts tid så var medellivslängden i Sverige, eller i Europa, knappt 40 år. På Mahlers tid hade den ökat lite grann. Så detta att dö att när man är gammal, det är egentligen en ganska modern företeelse. Rückerts tid var en tid när spädbarnsdödligheten i Sverige inte räknades i promille som nu för tiden utan i tiotals procent. En tid när barn dog med sina mammor i barnsäng. När sjukdomar som smittkoppor, difteri, tyfus och tuberkulos härjade i stort sett okontrollerat. Sedan dess har mycket förändrats. Vaccin, antibiotika, antiseptik, men också insatser på andra arenor än den medicinska såklart. Ekonomisk utveckling i stort, konstgödsel, rent vatten och så vidare. Politiska beslut, ekonomisk utveckling, forskningsframgångar. Faktum är att under de senaste 150 åren så har ju barnadödligheten i stora delar av världen sjunkit på ett sätt som mänskligheten aldrig tidigare har skådat. På Rückerts tid dog nästan vart fjärde barn innan 5 års ålder. Så mellan Rückert och vår egen tid så ryms med andra ord ett nästintill oändligt antal mänskliga tragedier. En nästintill oändlig sorg. Och jag vet inte vad ni tycker när ni, eller tänker när ni ser den här bilden, men jag tycker det är svårt att få syn på den där sorgen i den här grafen. Det är svårt att liksom ta in det vetenskapliga uttrycket, har inte någon form för att liksom vi ska förstå detta. Vetenskapens gestaltningsförmåga är begränsad. Konsten ser ju däremot, som vi känner till, gränslös. Så låt oss istället vända oss till just konsten. Man bar dem ur hus på bårar i regn och maktlösa tårar. Så lyder en av de strofer som vi snart ska få lyssna till här ikväll. Dikten syftar på Ernst och Louise, de två av Friedrich Rückerts barn som dog i scharlakansfeber julen 1833. Men vi kan också välja att läsa de här raderna som en vittnesbörd över alla de barn som genom historien burits ur hus på bårar. Och då blir det inte längre en dikt bara över två sydtyska barn, utan då blir det också en dikt som låter oss ana någonting av den där oerhörda sorgen och vanmakten som döljer sig bakom kurvan på den förra bilden.
På samma sätt är kanske också det här konstverket en illustration över alla de här barnen som aldrig fick bli vuxna. Edvard Munchs målning Det sjuka barnet från samma tid som Lucas Files 1886. Den påminner oss om att den trygghet vi har vant oss vid i vår tid är ganska bräcklig. I en artikel, jag vet inte om ni läste en artikel i Dagens Nyheter för några veckor sedan. Det var en psykolog tror jag som skrev om förlusten av sitt eget barn. Och han skrev att när han hade tittat i de kulturhistoriska liksom, gestaltningarna i kulturhistorien över det här, den här sorgen över sitt döda barn, så fanns det nästan bara kvinnliga sörjande, nästan bara kvinnliga liksom, förtecken. Vi ser också här en kvinna som sörjer sitt döda barn. Han gav som exempel Rakels sorg över sitt döda barn i Gamla testamentet, bland annat. Så jag tänker att Friedrich Rückerts dikter är viktiga också på det sättet att de ger den sörjande fadern ett, om inte ansikte så i alla fall en röst. Den ger också alla de sörjande fäderna en röst. Här är ännu en målning från det förflutna. Lite äldre än de två tidigare. Och jag vet inte om detta är ett uttryck för faderlig sorg. Men det här är i alla fall en målning som hänger i en kyrka i norra Halland, Hjortbergstavlan. Den föreställer kyrkoherde Gustav Hjortberg och hans familj. 15 barn hade han. Men på den här målningen är det bara 7 eller 8 som är vid liv. De andra 7 har redan dött. Det är de som gestaltas med ansiktena delvis bortvända. Delvis dolda bakom sina syskon. Så barnadödligheten drabbade alla, både rika och fattiga, både outbildade och upplysta. Och vid den här tidpunkten så var ungefär barnadödligheten 50% i slutet på 1700-talet. Jag tänkte vi ska avsluta på ett annat konstmuseum, knappt 100 mil österut. Ateneum i Helsingfors. Där finner vi nämligen Helene Scherfbecks Konvalescenten. Som till skillnad från de två andra målningarna inte föreställer det döda eller döende barnet utan det tillfrisknande barnet, det överlevande barnet. Barnet som med trötta och lite glansiga ögon betraktar en liten kvist av grönska. Det är väl förmodligen inte en olivkvist hon håller i handen, men visst finns här ändå en biblisk symbolik om livets pånyttfödelse när febern har sjunkit undan. Och så allra sist, för att återknyta till det du sa Malin, en bild på Alexander Fleming, den brittiske läkaren som upptäckte penicillinet 1928. Det är alltså bara 80 år sedan, 1944, en knapp, eller en livslängd med dagens mått mätt. Det är 80 år sedan den första patienten behandlades med penicillin i Sverige. Det är 80 år sedan den pre-antibiotiska eran fick ett slut i Sverige. Flemings upptäckt, alltså betydelsen av den, kan ju knappast överskattas. Men Fleming hade inte bara en dröm om penicillin som slog in, utan han hade också en farhåga. Och Flemings farhåga var att det skulle visa sig i framtiden att penicillinet eller den antibiotiska eran skulle visa sig vara en kort parentes i mänsklighetens historia. Vi ska lyssna till vad han sa själv i en radiointervju i slutet på 40-talet apropå detta med antibiotikaresistens. And I have a fear that when penicillin can be bought over the counter, patients will indulge in self-medication and in many cases they will not take large enough doses. The dose is too small, the microbes will not be killed, and there is a danger that they will be educated to resist penicillin. Så långt innan vi egentligen hade observerat resistens i kliniken så förstod Fleming, eller han visste att det här kommer att ske. Jag tänker att vi kan se det där som en hälsning från Fleming, men också som en påminnelse om hur mycket som står på spel när vi i vår vardag i sjukvården eller i forskningen eller vad det nu är tar de beslut som avgör åt vilket håll framtidens kurva över barnadödligheten kommer att peka. Om den kommer att peka fortsatt neråt eller om den kommer att vända åter uppåt.
Och där tänkte jag faktiskt sluta och lämna över till musikens värld. Tack för att ni lyssnade. Tack! Tack Jonathan! Ja men precis så är det, och vi har ju Lunds nya kammarorkester på plats. De har suttit redo länge. Och här har vi ju Ragnar Bolin. Du har inte fått en enda applåd idag. Du får ta den här. Du ska leda detta och tillsammans med, vi har en solist också. Vem är det som vi har som solist här? Johan Sandberg. Precis. Är det någonting du tycker vi ska lyssna extra på? Ja, det är det. Alltså lite kort bara om Friedrich Rückert, som ju var Tysklands mest älskade poet på sin tid och tonsatt av många tonsättare. Inte minst av Mahler, som tonsatte flera av hans andra dikter. Han valde alltså ut 5 av de här 428 dikterna som Rückert skrev för att själv bearbeta sin sorg efter sina 2 barn som dog i scharlakansfeber, en sjukdom som ju idag behandlas effektivt med antibiotika. Och det var inte alls menade att publiceras, men 5 år efter Rückerts död så publicerades dikterna, och så småningom då så valde Mahler ut 5 av de här dikterna. Och Mahler själv var absolut inte främmande för barnadöd. Flera av hans syskon dog när han växte upp, och bland annat hans älsklingsbror, vilket lämnade ett djupt trauma hos Mahler. Men när Mahler tonsatte de här, då hade han själv inte haft något barn som gick bort, men hans fru Alma Mahler motsatte sig att han skulle ta sig an det här projektet och tyckte att det var ett dåligt omen. Och 3 år senare, efter att han hade skrivit färdigt det här verket 1904, så dog deras 3-åriga dotter av scharlakansfeber just. Lite kort bara om musiken. Alltså, det är en sorts bedräglig enkelhet kan man säga, någon sorts folklig enkelhet i flera av melodierna, framförallt de 3 första satserna. Och det som är så genialiskt med Mahler är att hur han lyckas fånga den undertryckta, liksom kuvade desperationen som diktaren känner. Genom ett användande av kromatik till exempel, och dramatiska växlingar mellan dur och moll. Första satsen då, där, som handlar om hur solen går upp precis som om ingenting har hänt, precis som det inte har skett en enorm olycka under natten. Och så tilltalar poeten sig själv och säger: du måste sänka natten inom dig i det eviga ljuset. Där hör man den här kampen hela tiden, hur han, poeten och diktaren, bearbetar sin sorg. Och det här fångar Mahler så bra i den här lugna musiken som då och då liksom glimmar till och är på väg att explodera, men så tyglas det igen. Precis samma sak i andra satsen. Det är saknad, svårmod, lite långsamt, tungsint och så här. Och så mot slutet så blir det ett utbrott när texten lyder ungefär: jag förstod dig att era själar redan for mot källan som föder alla ljusstrålar. Tredje satsen, det är verkligen som en folkvisa, vemodig, handlar om saknad. Och sen kommer det plötsligt då en kontrast i fjärde satsen som är någon sorts bedräglig, sorgfri musik. Där texten handlar om att jag tänker att barnen kanske bara tog en omväg på väg hem, att de snart kommer tillbaka. Så han går in i någon sorts illusion och försöker att förtränga det som har hänt. Va? Och ändå lyckas Mahler fånga det här med dramatiska växlingar mellan dur och moll för att återspegla den desperation som ändå ligger under den här illusionen, så att säga. Och sen till sist, i femte satsen, då släpper desperationen loss. Jag borde aldrig släppt ut barnen i det här ovädret, i den här stormen. Varför, varför? Och då brinner det till i orkestern. Men så lugnar det till sist ner sig och så slutar hela verket i en sorts stilla, ljus resignation. Och med en otroligt vacker melodi som påminner om en vaggvisa. Stort tack! Jag tänker så här. Ja, exakt, jag förlåter. Scenen är er. Vi ska få lyssna på Kindertorten lider i då arrangemang av Johan Hugosson, översättning Lars Hagander, med Lunds nya kammarorkester under ledning av Ragnar Bolin och bariton Johan Sandberg. Thank you.
Det är...